Hallå där! Glimt TV Open spelas som vanligt på Bryngfjordens golfbana 17 juli. I år är det en partävling, spelas i grinsamformat. Kanske vi spelar med en arbetskollega, familjemedlem eller en polare. Det kommer att vara en mängd profiler som är med och spelar. Och själv kommer jag spela med den här legenden. Min vapendragare Bengt-Åke Gustafsson. Tack för det, Thomas. Ja. Så det är alltså oss två ni ska utmana. Ni anmäler er på Min Golf. Och ja, vi ses den 17 juli. Bra, Thomas. Glimt TV är Värmlands TV-kanal och ni ser oss via Zappa, Telia och Comhem.